Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat adventskalenderöppningar, hauls, kollektionsvideos, sminkvideos, testarvideos, sångvideos, pysselvideos, recensioner, vloggar med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och denna tisdag så hade jag tänkt att göra en kollektionsvideo. Jag hade tänkt att visa nästa kategori i min sminkkollektion. Som jag sa förra gången jag gjorde en sån video så gör jag så att istället för att göra liksom en hel video och visa allt smink så visar jag varje kategori i separata videos för att jag vill inte att videon ska liksom bli för lång. Så det är därför jag gör så istället. Så den här gången hade jag tänkt att visa mina highlighters. Jag har dem bland annat här i lådan här tillsammans med min... Ja, jag försöker att liksom ha min smink sorterat liksom. Olika kategorier, olika lådor och sådär. Bara för att det ska bli lite bättre ordning. Alla highlights har jag inte hunnit använda för att mycket av mitt smink är väldigt nytt. Eftersom smink är ett väldigt nytt intresse för mig så att jag har liksom inte... Jag har inte hunnit testa alla grejer som jag köpt helt enkelt. Vissa saker har jag hunnit testa en gång, andra saker har jag hunnit testa kanske 2-3 gånger. Vissa saker har jag inte hunnit testa överhuvudtaget, så ni vet. Och de är köpta på olika ställen och sådär. Jag kommer att tala om var det kommer ifrån och sådär. Ursäkta, jag precis ätit lunch. Jag kommer göra lite swatches, kanske inte swatcha alla produkter men jag swatchar några stycken så ni får se hur det ser ut på huden. Och det är därför då jag har lite sån här avsmittsrätt här också så att ni kan ta bort det med. Så vi börjar med videon helt enkelt. Och jag har både kräm highlighters i stickform. Sen har jag även en lös highlighter i puder och sen resten är i stort sett pressat puder då för det är det jag använder mest. Så vi skulle kunna börja med den här highlighten. Det här är en av de highlighter som jag har köpt på Åhléns Outlet. Och det är från svenska märket Glam of Sweden. Ser ut så. Jag kan swatcha den så ni får se hur det ser ut. Jag ska se. Jag har inte öppnat den här än så jag vet inte om jag har någon tejp här. Jag tror inte jag ska inte ha den. Gud, vad konstigt. Jag får inte upp den. Är det någon plast här kanske? Ska se. Ja, jag får inte upp den i alla fall. Men i alla fall ska vi se. Så har jag en till från Glam of Sweden här. Ska se om jag får upp den då. Det kan vara så att det är... tejp, men jag ser ingen tejp här. Konstigt, jag måste ju kunna få upp dem sen så småningom, man måste kunna använda dem. Nej, jag får inte upp dem, jag får försöka kämpa med det sen kanske. Sen har vi en kräm highlighter, jag har 2 stycken kräm highlighter som är i tub, som också från Glam of Sweden. Den här mer guldaktiga, den har jag redan testat en gång, så den kan jag swatcha. Väldigt fin guldig färg. Nu ser ni här. Jag vet inte om ni ser men det är i alla fall guldig färg. Jag ska se på mitt finger lite bättre kanske. Ja. Så. Ursäkta, jag ska bara dra ut min papperskorg också så att jag har den. Ett ögonblick bara. Jag är tillräckligt förberedd. Det händer tyvärr ibland att man inte alltid är 100% förberedd. Jag försöker alltid förbereda så mycket jag kan inför en video men ibland glömmer jag bort saker så att det, ja. Man är inte mer än en människa. Men i alla fall. Så det var den första swatchen i alla fall. Hoppas att ni såg någorlunda i alla fall hur den såg ut.
Okej. Sen kan vi... Har vi en här kräm highlighter som är i stickform då. Som jag har köpt från Lindex. Och det är deras egna liksom produkt, eller egna märken om man säger så. Egna butiksmärken om man säger så. Och den har jag använt ett par gånger typ. Så skruvar man upp den så här. Ska vi swatcha den här. Oj. Min telefon håller på. Ja. Så ser den ut. Jag vet inte om ni ser, men den är lite sådär metallic. Väldigt fin. Jag gillar mest såna här highlighters som är så här bländande. Men jag har några highlighters som är lite mer naturliga också såklart. För det kan ju hända att ibland så vill man vara lite mer naturligt sminkad också. Så att det är bra att ha lite olika sorter. Okej, sen har vi ett till cream highlighter från Isadora. Den här köpte jag på Normal. Ursäkta, det är min astma. Så. Och Isadora är ett av mina favoritmärken. Den här är liksom lite mer rose gold typ. Om ni ser så här. Nu swatchar den då. Den här är kanske lite lättare att se. Hoppas att ni ser. Den var lite mer tydlig så den är lite lättare att se på huden. Så. Och den här har jag använt kanske 2-3 gånger kanske. Än så länge. Så. Det som är så konstigt är att jag inte sett att ja, den har lite glitter i sig också, den här härligheten, jag glömde säga. Den har lite glitter i sig också. Jag har inget emot, jag tycker om glitter så att jag har inte sett några Isadora highlighter liksom i pressad puder faktiskt. Jag vet inte ens om det finns i det märket. Men, ja. Sen har vi den här från Beaudet som jag köpte på Kix. Det är deras egna märke då. Den här har jag inte hunnit använda än. Den visade jag ju i en hal också. Men så jag vet inte om jag kommer swatcha den här som jag inte använt den än. Så att, men kan visa hur den ser ut i alla fall. Ser ut så. Jag måste inte swatcha den ännu eftersom jag inte som sagt använder den. Så att jag kommer att bara swatcha sånt som jag redan liksom har testat eller vad man ska säga. Just som det ser ut just nu. Oj, men gud. Sorry, men min telefon vill inte hålla sig i. Så, hoppas att ni gillar den här videon i alla fall. Men i alla fall, sen har vi som sagt en lös puder highlighter och den är från Revolution. Ja. Jag vet inte när det ska komma överallt här, men i alla fall. Det är den enda lösa puder highlighten jag har i stort sett. Den har jag inte hunnit testa än. Sen har vi Sunkist. Pressat puder highlighter. Kan swatcha den. Den har lite glitter i sig också. Som ni ser, men. Det var den i alla fall. Den här har jag hunnit använda kanske 2 gånger kanske, ungefär.
Den här har jag inte hunnit använda än, och den är från Lumene. Ser ut så, ska se det. Ja, den är, jag har inte hunnit ta bort tejpen här som sagt. För det här är en av de nyaste här som jag har. Som jag köpte väldigt nyligen och så. Det ser ut så här i alla fall. Den köpte jag på Åhléns, inte deras outlet utan deras liksom vanliga sida om man säger så. Så vi swatchar inte den eftersom jag inte har använt den riktigt än. Så att, den här hade jag nog hunnit använda 2-3 gånger. Och det är en highlighter från MUA Makeup Academy. Som jag köpt på Normal. Den här har skimmer och typ glitter i sig. Ja, det här är nog en av mina favorithighlighter faktiskt som jag äger. Så den kan vi swatcha. Vet inte om ni ser, men så ser den ut i alla fall. Vad ni ser. Ja, nu har jag har ju också highlighters i vissa paletter här också, men nu har jag inte alla mina highlighters framme här. Jag har 2 stycken highlighterpaletter också, men ja. Nu kanske jag kan visa i en ansiktspalettskollektionvideo istället då. Nästa highlighter är från Makeup Revolution. Den här har jag hunnit använda några gånger, kanske 3-4 gånger kanske. Den har också köpt på Normal. Ser ut så här. Den kan också swatcha. Jag vet inte om ni ser, men där är den. Highlighters är definitivt en av mina favoritsminkprodukter att använda, så det är därför jag har ganska många liksom. Jag tycker om att ha urval och så. Testa olika märken och sådär. Nu ska vi se här, sen har vi, jag tror vi har 3 highlighters kvar här, eller 4 kanske. Eller 5. Ursäkta, vänta lite, ett ögonblick. Sorry, det var ett alarm på min andra telefon. Sen har vi en highlighter från NYX. Den här har jag köpt på H&M. Var på deras rea då som de hade. De har lite kvar av deras rea, men den rean var för ett tag sedan. Den här highlighten är typ lila chrome typ. Om ni kan se det kanske. Jag vill swatcha den då. Vi har använt den 1 eller 2 gånger. Jag har använt den typ 1 eller 2 gånger typ. Ungefär. Än så länge. Det här är som sagt lila typ metallic. Och där har vi den. Jag försöker visa så gott jag kan här. Så. Sen har vi en contour stick, så vi har liksom typ en bronzer på ena sidan och en highlighter på den andra sidan. Jag kommer kanske inte swatcha den här för jag vet inte hur ni använder den här än, men det här är i alla fall själva highlighten på sidan på den här. Och den här contour sticken är från märket W7 och jag har köpt det på Normal. Här är en liten highlighter från Kuki, det är från en adventskalender. Så den adventskalendern köpte jag på Normal då förra året. Den här har jag inte använt så att, ja, jag kommer nog inte swatcha den. Men det är så här,
Det är nog den minsta highlighten jag har faktiskt. Det är ju typ en mini kan man kunna säga. Ja, förutom de här då, de är ju små också. Och sen den här är en highlight duo, så det är som en liten mini palett också kan man säga. Som är från märket Viva La Vida. Det är ett svenskt märke också. Och den här har jag köpt på Åhléns outlet. Ser ut så. Kommer nog inte swatcha den för den är helt ny. Jag har inte använt den riktigt än. Så jag hoppas att ni inte blir ledsna för att jag inte swatchar allting. Men jag swatchar vissa saker i alla fall som jag redan har använt. Om man säger så. Sen har vi en liten minipalett till här med en duo. Med en bronzer och en... Oh my god. Ursäkta för att det blir lite snett så här. Men det är bara... Så. W7-märket. Jag har också köpt på normal. Det är en bronzer och en highlight. Jag har ju använt bara highlighten än så länge. Men jag kan swatcha. Det är en liten minispegel här också. Jag kan swatcha highlighten i alla fall. Jag har använt den kanske 3 gånger. Det här är en lite mer naturlig highlighter. Så den syns kanske inte jättemycket. Men där är den i alla fall. Så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det så tryck gärna tummen upp. Kommentera något sånt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck också på notisklockan så får ni en notifikation varje gång när jag lägger upp en ny video. Så inte missar något roligt och intressant. Följ gärna reklamation. Ett ögonblick. Följ gärna rekommendationerna / restriktionerna. Håll avstånd. Tvätta händer och allt det där. Och har lite möjlighet att sätta händerna så ta handsprit istället. Och smörj in med solskyddsfaktor och drick mycket vatten. Ni får gärna följa mig även på Instagram och TikTok. Där uppdaterar jag varje dag. Och jag skriver under varje video här på YouTube vad jag heter på de ställena. Så ni lätt kan hitta mig. Och här på YouTube uppdaterar jag varje vecka. Anledningen till att jag hade lite problem här. Det var bara för att jag filmade med en av mina telefoner. Så att, och har en sån här liten tripod. Så det är därför. Så jag hoppas att ni inte stör er så mycket på det. Så. Men i alla fall. Så syns vi på torsdag igen med en ny video. Ha det så bra. Jag älskar er jättemycket. Jag hoppas ni hade en bra påskhelg. Och åt god mat och allt det där. Så syns vi snart igen. Hej då!